Carl Gustav Ekberg, skulptör. Hur vill du att allmänheten ska uppleva dina skulpturer här i Centralparken? Ja, du vet att för mig är det ju väldigt roligt att Täby kommun har satsat på den här grejen och placerat ut 9 av mina bronsskulpturer i den vackra gångvägen i Centralparken. Och jag har ju önskan att varje skulptur ska ge betraktaren en positiv kick så att man liksom blir mer stimulerad och gör ett bättre jobb. Nu är det extra roligt idag just att kunna berätta om att kommunen har satsat på skyltar. Och här borta ser vi en skylt som, där skulpturstråket som jag kallar det för börjar. Och den här skulpturen som jag nu har här, det heter Ensam. Och det är första skulpturen utav 9. Och nu kan man alltså här både se skulpturstråket på en karta och berättas om olika skulpturerna, men även så kan man ta till sig ett ljudfil genom QR-skylten till höger uppe i hörnet så man kan lyssna av information om varje skulptur. Och då kan man sätta sig ner på bänken och i lugn och ro ladda ner det här och lyssna av detta. Och sen ta den tid man vill för att njuta av sin situation.